Hej gott folk och välkomna. Nu vill jag egentligen ta upp något som för länge sedan min dotter brukade säga. Mamma, tänk på något vackert. När hon var bara 5 år och idag är hon stor kvinna eller flicka som är läkare och framgångsrik för sig själv. Men detta att mamma, tänk på något vackert var enormt mäktigt och otryggt egentligen, som jag då inte riktigt fattade. Hon var bara 5 år och tänkte, hur kan hon säga det egentligen? Efter många år av olika personliga utvecklingskurser, utbildningar och lagt nästan, inte miljon, egentligen miljontals kronor, då fattade jag verkligen äntligen betydelse av sånt enkelt uttryck egentligen, och vad menar man med det? Förresten, mitt namn är Sonja Grbovic och jag är NLP-tränare. Vad vill jag egentligen komma åt i det här med mamma, tänk på något vackert? Det är egentligen, med enkla ord, ge dig en ny chans egentligen i livet. Och hur ska du göra det? På tanke av de omständigheter som vi bodde då. Vi har flyttat från ett annat land, från en trygg miljö, kanske ett halvt år innan, som äktenskap fungerande och allt, familjemedlemmar. Då blev vi plötsligt i ett främmande land och jag blev med en liten flicka som jag var totalt otrygg av. Dessutom alla media var mot oss egentligen, samt vi var i flyktingförläggningar under den tiden och alla var emot serber, och det att klara sig själv egentligen, det är ju helt mirakulöst i överhuvudtaget. Men i alla fall, jag har klarat det och lever idag ett fantastiskt liv, det som jag ville egentligen leva, och därför ville jag dela det här med mig. Faktum är att i de flesta fall egentligen, vi vet ju att vårt förflutet styr ju egentligen väldigt mycket vårt framtid. Hade vi haft väldigt bra förflutet, då är det om vi hade växt upp i lyckade familjer, kärleksfull, framgångsrik, med allt som vi önskar är det bästa. Då är det lättare för oss att tro att vår framtid ska bli också på samma sätt. Har vi åt andra sidan växt upp i dysfunktionell familj som hade problem med pengar, hälsa, relationer, så är det väldigt svårt för oss att skifta fokus och tro att vår framtid ska också bli lyckad. Man måste ta sig ur det här gamla inlärda mönstret helt enkelt egentligen. Och det är ingen lätt sak egentligen. Men det är lätt att säga det enkelt, men faktum är egentligen att vi alla behövde älta om det här så många gånger, grubbla och filtrera. Och sen om vi har lyckats på något sätt under vissa omständigheterna att skifta fokus och skifta vårt identitet, då är vi verkligen bland de få lyckade. De flesta behöver egentligen bearbeta och ta lite i taget tills man ändrar det här tro om sig själv och sin framtid. Det är helt klart, om vi inte har haft ett bra i förflutet, då vill vi ha bättre framtid. Men hur ska vi egentligen ha när vi är hela vårt identitetstid av vårt förflutna och det här mönstret, att ändra mönstret? Så framför allt jag vill säga egentligen att om vi tänker egentligen att våra tankar styr våra känslor som lagras i vårt undermedvetna under vissa händelser som styr vidare vår handling och sen att det blir egentligen slutligen vårt liv. Hur ska vi ändra våra tankar egentligen? Då är utgångsläge också ett annat utgångsläge. Eller om vi tänker till exempel om jag tar här ett block egentligen och säger hur lagras det egentligen till exempel en sån kod om vi har på det här blocket och vi ser ju tjockare och tunnare linjer och sen om det är bara en av de streck som ändras blir tunnare, då är det inte samma produkt som laser skannar in egentligen och då får vi något annat egentligen. Vart vill jag komma med det här?
Jag vill egentligen säga att allt som lagras i vårt minne har också precis på samma sätt egentligen, har egentligen en bild, ett ljud och en känsla. Ändring av någon av dem i vårt minne ändrar ju egentligen denna händelse. För till exempel, om du till exempel har något trauma, och det har vi alla haft, och det är omöjligt att leva utan det, det måste vi alla förstått egentligen. Har du levt, då har du upplevt väldigt mycket på gott och ont. Men att ändra de dåliga händelser och ge dem en annan betydelse, för händelser i sig är varken bra eller dåliga, det är vi som ger dem betydelse. Och ändrar vi en av dem egentligen i hjärna, då ändrar vi hela den här händelsen i vårt minne. Och vart vill jag komma med den här att ändra händelsen i minne? Helt klart vill jag ändra det här som har redan hänt i vårt förflutet för att ha bättre framtid. Och hur ska vi ändra egentligen? Vi kan till exempel en sån här väldigt stor händelse, eller många av dem egentligen, om vi ser dem som mörka, tunga, som trycker oss, som belastar oss, som dräneras oss på energi. Vi kan bara till exempel se vi i vårt huvud som något mörk bild egentligen. Vi går in och bara ramar in med en sån här ram, ett gult ram, så soligt. Då är det redan denna händelsen som har fått ett annat intryck egentligen i vårt hjärna. Och sen om vi tar denna händelse och zoomar ut så där, längst neråt i ett hörn. Och sen tar en gul penna och bara målar över egentligen med gult. Och tänk dig hur det enkelt är egentligen, att det är samma händelse som redan tar så mycket plats, för det är väldigt känslomässigt, blir ju känslomässigt lås. Eller om vi ändrar ljud, att vi hör i bakgrunden istället för den här hemska ljudet, om vi sätter en musik som vi älskar, då får vi helt annan produkt. Och det blir inte precis samma som det här, som sagt, produkten, den här koden. Då blir andra sträcklinjer i vår hjärna. Och då egentligen lagras det, och vi får ju helt annat utgångspunkt egentligen att utgå. Det dränerar inte, det befriar vår energi. Oftast till och med väldigt snabbt, men det kan ta i stort sett några dagar av de händelser. Man kan ju gå på 17 år terapi eller få självhjälp egentligen, som de där också funkar lika bra. Så vart vill jag egentligen komma med den här? Att ändring av vårt förflutet, och om vi tänker ge dem betydelse att det var det bästa, det var min barndom, det var mina relationer, det var ju toppen. Jag älskar det egentligen, det är ingen annan, jag är så unik, det är ingen annan som har likadant som jag. Och det var ju toppenbra, och min familj var det bästa familjen, framgångsrik, lyckad, kärleksfullt. Vi hade ju enorma egentligen mängder med allting som vi vill, som vi kunde dela med andra. Vi hade enormt många vänner och vi var glada och lyckliga. Om man tänker så egentligen för sitt förflutet, då kommer också att man tror att framtid blir ju betydligt också på samma sätt, lyckat, enklare. Man blir ju framgångsrik eller lyckad som man vill. Relationer funkar, ge dem en annan betydelse. Då kommer att utgångspunkter blir också ett annat utgångspunkt egentligen än det som vi här bär med oss med omständigheter. Så det är allt i vårt huvud. Hjärna kan inte skilja egentligen. Är det något som vi har föreställt oss, eller om vi har upprepat så pass många gånger egentligen, då blir det vårt egentligen sanning. Och såklart, du har hjälpt dig själv, herregud, och vikten att ändra identitet med den här som du bär med dig, belastar dig, emotivt dränerar dig, upprepar samma monster om, ja, och går på terapi och allt möjligt, och det ändå hamnar i samma situation. Men ändrar du det här i förflutet i din hjärna, då är det din framtid också redan. Utgångspunkten blir som en sprängbräda som du hoppar av, bara sån här jump. Du hoppar i helt annan värld, mirakulöst värld. Och
som sagt, syftet är egentligen att ha det bättre och enklare i livet, både när det gäller relationer, pengar, hälsa, familj och allt som inte har funkat innan, att ge dem status av lyckade bra, att det var då du ville ha det så och sätta ett stämpel, det var bäst, det var mitt liv, jag vill ha det så här och det var bästa, det är ingen annan som har det och det var bara mitt unika bäst, toppen för flitet. Och då blir det också din framtidstid av det här egentligen. Du får ju helt annat utgångspunkt och nya monster kommer att skapas som ska ge dig lättare att leva i livet. Så det här är ju enormt mäktigt egentligen verktyg att få det här jump i livet eller kvantumskock eller kvantumhopp eller vad vill du kalla det egentligen. Men det är ju egentligen helt unikt på det här sättet som jag har kommit fram som kan hjälpa dig egentligen. Att leva i framtid, gott, bra liv med allt framgång som du kan föreställa dig. Som du önskar att det är bäst. Så tänk att ditt förflyttet var också bäst. Och sluta krångla och ge dem stämpel med som inte gynnar dig. Utan det var ju återigen toppen. Förflyttet, unikt, ditt bäst. Det var ju lärorikt och det var det bästa och det var lyckad, kärleksfullt med mängder av både pengar, kärlek, vänner. Allt som man kan föreställa, hälsa var bra, allt som man kan föreställa sig, det var det bästa. Och livet i framtiden blir mycket, mycket bättre. Ja, men det var det som jag ville egentligen uppmuntra er att med det här, tänk på något vackert egentligen, ändra det här i vackert och du får ju ny chans och bättre startpunkt från nu egentligen, dagens tankar och framtiden. Så jag önskar er allt bästa och lyssna om egentligen det här, om du har inte riktigt förstått egentligen, om du tycker att det här är bara... Ja, någonting, nonsens, det är ju absolut inte, det är ju maktfullt, det är ju sådana som du kan styra ditt liv och uppnå helt nya höjder och helt nytt liv egentligen, som ändras som dag och natt. Lycka till och tack från mig, ha en fin framtid, Sonja här.